Nej, det är fan man på Odengatan. Etage. Jag läste någonstans att Kara tänker på sex minst 30 gånger om dagen. Skulle de inte hinna tänka på någonting annat? Nej, det var mest vi med personer. Nej, men det har tydligen med fortplantning att göra, säger George. Men om det blir krig och en massa karlar dör, så måste de som är kvar vara beredda att ligga med hur många som helst. Så att det blir några människor kvar på jorden. Så du menar att man blir mer förberedd på krig om man tänker på sex 30 gånger om dagen? Nej, men efteråt. När alla karlar har dött nästan. Då är det bra! Ja, Frank räknar nog inte med att det blir krig. För han tänker bara på sina rättsprocesser. Nej, onsdagar är ingen bra. Ingenting? Nej, det är nästan aldrig någonting på onsdagar. George vill att vi ska bo i Gamla stan. Östermalm är alldeles för brackigt, tycker han. Gamla stan är svindyrt. Kommer inte få en 303 miljoner. Men du vet, han tjänar så himla bra. Han kan få 10 000 eller någonting för en artikel. Har han inga dåliga sidor, den där mannen? Nej. Nej, förresten, det var... Jag har aldrig kaffe. Nej, men det har tydligen med fotan som gör det. Säger jag. Action. Ja, action. Ingenting. Vad fan ska jag säga då? Gamla stan och syn. Kommer inte få en trea, nu missar jag. Ja, action. Men om det blir krig. Om det blir krig. Om man ska sluta skratta, snälla. Ja, Frank tänker nog på krig. Han. Gör inte. Action. George vill att vi ska bo i Gamla stan, Östermalm. Nej. Nej! Står det.